Banan är säker för detta förstanna monster. Där går starten och han kämpar. Där, vi har en olycka. Vi har en olycka, hjälmen är av. Men han ser ut att må bra under omständigheterna. Han får tag i sin bobbycar på nytt och upp med knät. Högerbenet går som aldrig förr. Där har vi en till vurpa. Grejen är ju att det är inga riktiga gummihjul och lite oftare. Längre steg oftare. Kom igen, Sepp! Visa vad du går för. Ska vi se, det är spännande nu. Se, där har vi en målgång! Och han har, om vi tar farten först, ser ni att det är 8,14 km i timmen. Det är inte dåligt för att vara en bobbycar, måste jag säga. Det är duktigt sparkat. Totaltiden efter dessa 200 meter är 111,614 sekunder. Nej, men det går inte riktigt rent för gansingen starten där. Här har vi en lokal fråga. Är det någon som promorar sin Morris Minor? Här är en reaktion på 0,6. Och 60,2. En lampa. Reaktionen på 0,08 och Peter. Ja, Mikael Welte i vänster bak. Ja, i mellan ett. Så han vinner den målrundan. Så där är det man kan för att... ...95. Lars tänker att han måste snabba det. Och allt enligt Dailin så drar Lars iväg lite mer. Make it look like a good thing, you know? Sören kommer iväg fint, Sier väntar lite grann. Kent Forsner Hell som får åka ner till... Och nu har vi, tro det eller ej, en av Sveriges, jag måste säga, snyggaste modell. Först Alexandra får lite bättre efter. Reaktionen är 0,1. Riktigt hård familj.
bättre reaktion. Där får du träffen. Då slämmer A har vi bytt till också, så nu har vi ännu värre bil. Och han har reaktionen 0.15. Kommer över 200 meter på sig. Jota Silica, fint hjul, luft, lite drifting där. Vilken välkänd. Ja, tyvärr något maskinellt strul för Hans Knutus. En monstermaskin med lite plast som får den att se ut som en BMW. Det är ingen dålig burnout. Ja, Marcus får inte riktigt ner allt fäste i backen, men det går. Där går starten i Unibrottar. Reaktion 0.50, sträckte foten av, slår den på 3.74. Men det är negativ reaktionstid för Arve, men Johan Rapp har den på. Nötte igång i Insjösnåker igen. Det ser ut att gå fort. En reaktion på 0.07. Bra mycket bättre än Marcus Pettersson också. Ja, Lars Westerberg bär iväg först på en reaktion på 0.07. Till den första placeringen i kvalet. Ska de få så bra som möjligt så ska Peter gå. Torbjörn Lås bjuder på en fin burnout. Ja, dragstämning. Elva prick som sagt. Lite lätt. Ja, det är en okej reaktion i alla fall på 0.28. 60-40. Ja, till nionde plats. Näst ut, Kent Forstenhäll i sin Trans Am. Så kallade breakout-tiden. Mycket för dem. Helt omringad av pokaler. Det är alltså en full fairline på det. Får en bra reaktionstid på 0.067. Fyra kvalplats på henne. Arne placerar sig som kval 4. Inte helt fel av 6. Ja,
Först iväg har vi Annika Larsson. Reaktionstid på 0,06 och fisk. Rör oss inte så fort framåt. Någonting är galet.